Fru president, bästa festdeltagare, mina damer och herrar, bästa vänner. I år är det sjätte gången vi samlas till vårfest i festsalen G18 för att dela ut SFVs priser, medaljer och vistelsestipendier. Vår styrelseordförande belyser om en stund de viktigaste delarna av SFVs långsiktiga strategiska arbete. Jag passar därför på att kort berätta om de mera praktiska och konkreta sidorna av det vi gjort och det vi kommer att göra. SFVs syftesparagraf är ganska entydig när det gäller vad föreningen ska syssla med. Föregående år hittade vi därför nya hem för de verksamheter som inte riktigt passade in i SFVs kärnverksamhet. Svenska studieförbundet blev en egen juridisk person. De Ungas akademi övergick till Luckan, där Ung Info redan fanns, och arbetsverkstäderna, SWEPS och föregångarna övergick till Folkhälsan. Det här betyder inte att vi anser de här verksamheterna som oviktiga, tvärtom. Vi fortsätter att stödja dem med ansenliga summor varje år. Även huset där vi idag sitter genomgick en omvandling. Idag är vårt kulturhus G18 ett renodlat förenings- och organisationshus där vi erbjuder gratis användning av både festsalen och mötesrummen för husets hyresgäster och dessutom för alla 56 medlemsorganisationer i Svenska studieförbundet. Vår nya kultur- och bildningstidskrift SFV-magasinet kom första gången ut 2015 och fick, kan man säga, ett så gott som odelat positivt mottagande. I år kommer ni att få se ännu mera av vår nya öppna kommunikationsstrategi. Bland annat kommer våra regionalkanslier i Vasa och Åbo att flytta ut i gatunivå för att komma närmare våra målgrupper. Vi fortsätter att ge ut våra uppskattade biografiserier. I år lanserar vi på bokmässan biografier över målaren, författaren och kulturhistorikern Helena Westermark och över kulturantropologen Hilma Granqvist. Vi fortsätter också med våra populära litteraturtävlingar Arvid Mörne och Solveig von Schultz. Och i maj kommer vi i denna sal att fira att det gått 30 år sedan Arvid Mörne-tävlingen för under 30-åringar instiftades. I höst kommer vi också att på allvar ta i bruk video för informationsspridning. Kort sagt, vi vill bli bättre på att berätta vem vi är, vad vi gör, vart SFVs bidrag riktas och vad våra bidrag resulterar i. Till sist några ord om ekonomin. Efter tre tunga år har vi nu, helt i enlighet med planerna, satt SFVs ekonomi i balans. Vi har sett över alla våra arbetsprocesser och fått ner våra kostnader så att det är i relation till intäkterna. Bokslutsmässigt kan vi konstatera att år 2015 blev ett bra år för SFV. Placeringarna avkastade väldigt bra och vi kan åter visa upp ett överskott. Med dessa ord hälsar er alla hjärtligt välkomna till SFVs vår- och utdelningsfest. Låt lunchen väl smaka. Tack. Masken snart krälar ur sitt krus. Masken snart krälar.
stilla sus oss sin skygg förklarar. Gömd i sitt gröna hus sommarfågeln svarar sin sång han parar med vår lilla mandoli mellan små skarar av en svärd förströdda bi. Fisken i läkron dansar på böljan, dagen snart klarnar klar och ljus, dagen snart klarnar klar och ljus. Så länge vi lever sjung om dans som havon roligt varje dag. Hej du, kom kvitt i lero, så har far min gjort och så gör jag. För 19 dollar i dag och 20 dollar i går. För 19 dollar i dag och 20 dollar i går. Hej, hej du, kom. Och ändå har jag en riksdaler kvar. Den flickan var hon var sötar, som en fager lilja upp på gröna äng. Ögon som gjorde mig blöter, kasta hon på mig, jag lyckliga dräng. För 19 dollar i dag och 20 dollar i går. För 19 dollar i dag och 20 dollar i går. Och ändå har jag en riksdaler kvar. En riksdaler, en riksdaler kvar. Hej, hej, dum, kom så länge vi lever, så länge vi lever. Ärade president Halonen och professor Arajärvi, kära vänner. Vi är ytterst glada över att få hälsa president Tarja Halonen och professor Pentti Arajärvi välkomna i vår krets idag. Hjärtligt välkomna. Då jag nu för sista gången som ordförande för Svenska folkskolans vänner framför styrelsens hälsning till årsfesten må mig tillåtas en kort tillbakablick utöver den sedvanliga framtidsanalysen. Innan dess vill jag emellertid framföra ett varmt tack till vår avgångna viceordförande Veronica Fällman för hennes mångåriga insats i SFVs styrelse, varav de tre senaste åren som viceordförande. Tack Veronica. Samtidigt hälsar jag vår nya viceordförande Viva Nygård Fagerud välkommen till posten. Välkommen Viva. SFV har privilegiet att ständigt räkna kunniga och engagerade människor i den beslutsfattande kretsen. Under de senaste åren har mycket hänt i SFV. Johan Aura tillträdde som kanslichef för 2011 och tillsammans med honom har styrelsen varit engagerad i en systematisk strategiprocess som likväl inleddes redan under hans företrädares tid. Vi har förtydligat och klarlagt vår identitet och långtida vision och tagit fram de centrala strategiska målsättningarna som sedan implementerats av den operativa ledningen och personalen. Vi har förenklat SFVs organisationsstruktur. Vi har överfört en betydande del av egendomen från fastigheter till aktieportföljen som avkastar bättre. Målet som uppställdes för 6 år sedan var att fastigheter och aktier skulle utgöra ungefär hälften av kapitalet och detta mål har nu uppnåtts. Samtidigt har balansen putsats så att när vi nu anger SFVs egendomsmassa till cirka 120 miljoner euro så är detta ett realvärde.
För 4 år sedan ställdes målet att 2015 skulle vara det första förlustfria året i denna process. Också detta mål har uppnåtts. SFV står nu starkare, tydligare och effektivare i sin uppgift att arbeta för bildning och kultur bland Finlands svenska befolkning. En åtgärd är ännu på hälft. De senaste 4 årens totala värdeökning av SFVs aktieportfölj har varit nästan 16% per år. I denna exceptionella utveckling har de goda råd, vårt kunniga och skickliga förvaltningsråd, Peter Storsjö, Kim Lindström och Jarl Sved, gett varit av stor betydelse. Traditionellt har SFV delat ut endast direktavkastningen som är ungefär 5%. Styrelsen har frågat sig om det är befogat att använda endast 5% och överföra hela den övriga värdeökningen till kapitalet för kommande generationer, särskilt i en tid när behovet av viktiga projekt förefaller särskilt stora. I våra överläggningar har vi kommit fram till att vi under dessa omständigheter har en möjlighet att ta ut mera av värdeökningen. Tillsammans med förvaltningsrådet har vi nu utarbetat en modell som möjliggör detta samtidigt som en tillräcklig fortsatt värdeökning tryggas. De på detta sätt erhållna medlen används i huvudsak för större projekt av nationell betydelse. På så sätt kan SFV fortsätta att stödja de finlandssvenska gräsrötterna med direktavkastningen och använda de här extra pengarna för andra projekt. Om modellen inte medger det så tas inga medel ut utöver direktavkastningen. Vi testar modellen för första gången denna vår. Med sina över 9000 medlemmar är SFV att betrakta som en folkrörelse i Svensk Finland. Detta ger föreningen en annorlunda karaktär än de flesta andra finlandssvenska fonder. Vi betraktar folkrörelsen som ett kärnvärde och ser det som vår uppgift att verka ödmjukt, öppet och lyhört. Under historiens gång har denna bredd i verksamheten varit uppenbar. SFV har nått ut till alla delar av befolkningen. Finlandssvenskarna är på många sätt en privilegierad minoritet i jämförelse med andra minoriteter, både inom och utom landets gränser. Svenska är landets andra nationalspråk, vi åtnjuter en kulturell autonomi och lagstiftningen garanterar en språklig behandling på enahanda grunder i hela samhället. Det är dock skäl att förstå att denna privilegierade ställning är beroende av majoritetens välvilja och också dess beredskap att bekosta de strukturer som upprättats. Till all lycka anser fortfarande 2/3 av landets befolkning att tvåspråkigheten har ett värde och att landets tvåspråkighet bör bevaras. Denna välvilja bör vi välkomna. Det svenska och tvåspråkigheten kan också befrämjas från finskt håll. Svenska är Finlands livlina till det övriga Norden och samtidigt en viktig tillgång med tanke på näringslivet och hela den nordiska arbetsmarknaden. 5% av befolkningen kan dock inte bestämma vad 95% ska göra. Om 75% av Finlands befolkning vill slippa den obligatoriska undervisningen i svenska i skolan så är det skäl att se över situationen. Jag efterlyser en öppen, konstruktiv och förutsättningslös debatt kring hela utbildningsväsendet. Hittills har tyvärr debatten på svenskt håll i dessa frågor allt för mycket kännetecknats av inskränkthet, förändringsmotstånd och allmän ovilja. Om folkmajoriteten efterlyser tvåspråkiga skolor så ska vi se till att sådana inrättas. Då så mycket av debatten kretsar kring otydliga definitioner så borde man helt konkret inleda en experimentverksamhet där olika modeller testas och de bäst fungerande tas i bruk. Åtminstone i metropolområdet är finlandssvenskheten ofta detsamma som tvåspråkighet. Bland ungdomar förefaller språket att ha förlorat sitt identitetsbärande värde och finlandssvenska ungdomar ser sig i praktiken som tvåspråkiga. 60% av elevpopulationen i metropolen kommer från tvåspråkiga hem. Samtidigt är det skäl att minnas att vi finlandssvenskar inte är den enda minoriteten i detta land. Det mångkulturella Europa är en verklighet också hos oss. Tvåspråkighet existerar idag i tappningar som vi inte ens kunnat föreställa oss när den nuvarande grundskolan skapades. Kanske vi redan av denna anledning borde vara beredda att tänka om. Överhuvudtaget efterlyser jag ett större samarbete över språkgränserna. Jag tror det är ett misstag att tro att finlandssvenskarnas framtid kan bestämmas endast av oss själva. Om vi vill bevara ett tvåspråkigt land måste vi samarbeta med majoriteten också i språkfrågorna.
Det finns en stor välvilja gentemot det svenska i Finland i det finländska samhället, som jag redan antydde. Också om mediauppmärksamheten ofta kapas av en liten hatisk grupp i sociala medier. För att ta vara på den här välviljan måste vi inbjuda till samarbete. Jag tycker att vi ska tillsammans med folkmajoriteten utveckla det svenska i Finland och föra det till en ny blomstring. Det är en större agenda än att endast bevara och försvara. Med dessa ord vill också jag hälsa er hjärtligt välkomna till vår lunchen och hoppas att maten ska smaka. Tack! Så, kära vänner, först vill jag gratulera mycket öppet och starkt att ni har lyckats att göra sådana ekonomiska reformer som jag hoppas att även den Finlands regering vill att lära. Så, men nu jag går tillbaka till min skrivtal. Så, kära vänner, osäkerhet och rädsla för framtiden har präglat den senaste tidens nyheter och diskussioner i media. Jag har också själv stött på samma stämning, inte bara här i Finland, utan runt om världen under olika diskussioner med människor. Teknologins snabba utveckling samt framförallt globaliseringen har förorsakat en stor omvälvning i människans vardagsliv. Förändringarna har märkts och kommer att märkas också i arbetslivet. Förändring skapar osäkerhet, men en ännu större inverkan har människornas vacklande förtroende för andra människor och samhället. Kanske detta är en orsak till att det hos en del av människor har uppstått ett behov av att splittra samhället i mindre delar som känns tryckare. De säger vi och andra. Just förtroendet har ansetts att vara det nordiska samhällets, det vill säga välfärdsstatens styrka. I länderna råder respekt för de mänskliga rättigheterna, och med detta avses inte enbart medborgare och politiska rättigheter, utan också ekonomiska, sociala och kulturella rättigheter. Staterna är stabila demokratier där en opartisk domstol fungerar rättvist. Det finns mycket lite korruption och den offentliga förvaltningen är relativt effektiv. Vid uppbyggandet och upprätthållandet av en välfärdsstat är statens och kommunernas roll viktig. Men både medborgarorganisationer och näringslivet har alltid behövt vara med. Men det viktigaste är framför allt människorna själva i sina olika roller och förtroendet mellan dem. Att bygga upp detta mänskliga förtroendekapital har varit en lång process vars alla faktorer vi kanske ännu inte är mer medvetna om. Utomlands, och jag gör det ganska ofta resorna, utomlands blir jag ofta tillfrågad: varför litar just ni i de nordiska länderna på varandra och på ert samhälle så starkt? Mina egna funderingar har rätt i svaret att kanske den stränga naturen lärde våra förfäder och mödrar både att arbeta hårt men också att hjälpa en grande som hade det svårt. Ett flertal ordspråk och folksägner koncentrerar sig hos oss just på att idealisera arbete och den moraliska skyldigheten att hjälpa sin närmaste eller att sträva tillsammans.
Gamla seder är dock inte längre självklara ens inom familjekretsen. En samverkan mellan samhällets förstärkta säkerhetsstrukturer, mänskliga rättigheter som uppfattas lite fel och konsumtionskulturen verkar ha ökat själviskheten och fördunklat förståelsen för helheten. Kretsen av de människor som vi anser står oss nära förändras ständigt. Å andra sidan fortsätter det moderna samhället och den digitalisering som är under en ständig press att förändras för att kunna fungera att alla människor är med. För att kunna hållas med krävs det en livslång lärande. Arbetslivet är ett kapitel för sig. De flesta människor kommer att uppleva att det egna yrket eller de egna arbetsuppgifterna förändras. För att klara av detta krävs det att man skaffar sig ny kunskap. Men också de mest radikala utmaningarna blir vardagliga. Man måste lära sig ett helt nytt yrke och flytta till ny ort med mera. Men också utanför arbetslivet finns det delvis samma utmaningar. Pensionärerna vi, eller det som av annan orsak är utanför arbetslivet, måste likadeles klara sig i förändrade förhållanden. Så man blir aldrig pensionerad från livet, bara från arbetslivet. Så skolans viktigaste uppgift är att väcka och upprätthålla den lilla människans, barnens nyfikenhet och förmåga att lära sig nytt. Om man lyckas med detta blir livet och att lära sig ett stort äventyr. Alla har inte haft denna möjlighet och kommer kanske inte heller att ha. Därför är vuxenutbildningens speciella utmaning att väcka upp på nytt människans nyfikenhet att lära sig nytt och ingjuta mod eller egentligen tro på sig själv att det kan lära sig nya saker. Finlands barn- och ungdomarnas utbildningssystem, så som ni vet, har med befog fått internationellt mycket beröm. Det finländska vuxenutbildningssystemet står också på en bra grund. Hela utbildningssystemet har på grund av den förändrade världen, men också på grund av förändringarna i vår egen befolkning, fått nya uppgifter. Immigranten har en annan utbildningsbakgrund. Förutom att lära sig språket måste man lära sig känna folket, och tvärtom. Det sätt att tänka och också handlingsmönster. I själva verket måste man lära sig mycket sådant som de som bott längre i landet inte ens själva är medvetna om. Som en liten nation har vi redan för länge sedan lärt oss att vi måste lära oss världens huvudspråk för att vara med i det internationella samarbetet. Och därför jag säger att vi som från små nationer, vi är internationalister mycket lättare än andra. Så, men vi måste själva värna om vår egen kultur. Språket utgör en dörr till detta. Omvårdnaden av språket bör sträcka sig genom hela livet och samhällets olika sektorer. Både de finskspråkiga och de svenskspråkiga folkhögskolorna och medborgarinstituten har här en stor uppgift. Vårt lands självständighet skapades av finsk- och svenskspråkiga kvinnor och män som förstod betydelsen av språket och kulturen. Vi har haft möjligheten att njuta mycket av den dubbla rikedom. Det är vår hederssak, jag alltid säger, att upprätthålla denna tradition. Vi har alltid haft många språk, religioner och kulturer. Deras antal kommer att öka i framtiden på grund av många orsaker. Förutom de minoriteter som redan finns i landet kan det också i framtiden komma flyktingar, asylsökande, invandrare, många olika slags människor till Finland. Därtill studerar finländarna själva utomlands, ansluter sig till olika
trosamfund gifter sig med personer från andra kulturer och så vidare. Därför måste allt fler bygga upp en egen kulturidentitet bestående av olika delsanningar, om man kan säga på det vis. Vi kan alla underrätta denna situation genom att i någon mån ge med oss i fråga om det yttre kännetecken för begreppet finländsk. En levande kultur är smidig. Därför bör förändringar i kulturen i första hand ses som ett tecken på livet och ingalunda som ett kulturens förfall. Med en levande mångkultur är det möjligt att få många nya rikedomar till landet, men goda slutresultat uppstår inte av sig själv. Så jag är mycket nöjd att vara med er här idag. Finland fyller sin första 100 år nästa år. En välskött mångkultur skulle för sin del utgöra en fräst inslag i Finland. Och nu säger jag den enda uppsats på finska. Suomi neito tulee piristymään huomattavasti. Tack! Det är för mig en väldigt stor glädje och ära att få inleda följande skede i programmet. Det som vi alla har väntat på, nämligen utdelningen av SFVs pris, medaljer och stipendier. Nomineringen var även denna gång helt öppen. Allmänheten kunde nominera kandidater i december, varefter priskommittéerna sålla fram mottagarna. Jag vill i detta sammanhang tacka medlemmarna i våra priskommittéer för ett väl utfört arbete. I priskommittén för folkbildningspriset och kulturpriset satt SFVs styrelseledamöter Stig-Björn Nyberg, Viva Nygård Fagerud och Gustav Idén. Och utanför styrelsen hade vi Gunborg Geijer, Filip Teir och Markus Österlund. I medaljkommittén för Hagforsmedaljen och folkbildningsmedaljen satt SFVs styrelseledamöter Vivan Fagerud Nygård Fagerud och Kjell Herberts med Henry Rasko och Regine Strandberg som utomstående ledamöter. Jag tycker att det här gänget är värt en rungande applåd som tack för det här arbetet. SFV har sammanlagt 4 stora pris, men alla delas inte ut årligen, så idag delar vi ut 3 pris. Folkbildningspriset instiftades 1942. Prissumman är från och med i år 15 000 euro. Och folkbildningspriset 2016 går till... Stå kvar där lite, Henrik. Henrik, låt mig få harangera dig ännu innan du går bort från podiet. Professor Henrik Menander får SFVs folkbildningspris för sina betydelsefulla insatser inom finländsk bildning.
Han har bland annat jobbat som timlärare i historia vid Mattlidens gymnasium, varit intendent för Mannerheimmuseet och direktör för Finlandsinstitutet i Stockholm. Som ledamot av Kungliga vetenskapsakademin har hans forskning även blivit känd i Sverige, och han har även fått Svenska akademins Finlandspris. Som en av våra mest kända och främsta historiker beskriver Meinander på ett fängslande och klarsynt sätt Finlands historia för den stora allmänheten i sina många böcker som utkommit såväl på svenska som finska. På ett unikt sätt binder han samman de olika tidevarven till en fascinerande och engagerande helhet till glädje och kunskap för både äldre och yngre generationer. Henrik Meinander. SFVs kulturpris utdelas ur Signe och Arne Gyllenbergs fond, instiftat 1965 av kommerserådet Arne Gyllenberg. Priset ges enligt statuterna för väl utförd gärning Finlands svenska kultur till fromma. Prisets storlek är 15 000 euro. Kulturpriset 2016 går till... SFVs kulturpris i år går till teaterregissören, dramatikern och författaren Tove Appelgren. Tove Appelgren har genom barnbokserien om Vesta Linnea skapat en barn- och vuxennära litterär upplevelse som tillsammans med Salla Savolainens illustrationer har lästs, älskats och diskuterats av tusentals människor världen över. Hennes böcker tilltalar lika väl barn som vuxna, och hon har länge påtalat vikten av att det finns samtida svenskspråk i barn- och ungdomslitteratur. Förutom barnlitteratur har Tove Appelgren skrivit dramatik och länge varit djupt engagerad inom scenkonsten, där speciellt teater Taimine ligger henne nära. Med oförtruten energi är hon inspirationskällan för Taimine under teaterns turnéer i daghem, lågstadier, högstadier och gymnasier i hela landet. Tove Appelgren. SFVs brobyggarpris instiftades av SFVs styrelse år 2011 och bör enligt statuterna tilldelas en person som med sin egen insats ökat förståelsen och toleransen för det svenska i Finland. Prissumman är 10 000 euro och brobyggarpriset år 2016 går till... Thank you.
President Tarja Halonen har under sina många uppdrag och speciellt under sin period som republikens president förtjänstfullt verkat för olika minoriteters rättigheter i samhället och ihärdigt arbetat för att öka förståelsen mellan den svenskspråkiga och finskspråkiga befolkningen i Finland. Att denna sorts arbete fått godkännande även i breda medborgarkretsar bevisas bland annat av att hon under sin presidentperiod konsekvent hade högre popularitetssiffror än någon annan tidigare eller senare president. Även efter sin presidentperiod har hon med sitt eget exempel, sina värderingar och sina många internationella uppdrag blivit en betydelsefull förebild för alla som värnar om medborgarsamhället, demokrati och mänskliga rättigheter. Enligt presidentens önskan inbetalas hela prissumman till TH Globalin kestävän kehityksen säätiö. Tarja Halonen. Så är det dags för SFVs medaljer. Vi börjar med folkbildningsmedaljen som delats ut sedan SFVs 80-årsjubileum 1962 och som enligt statuterna ska tillfalla en eldsjäl som sprider kunskap och bildning genom ett ideellt engagemang på svenska. Till medaljen hör en prissumma på 2500 euro. I år har vi fem folkbildningsmedaljörer. De har ingen inbördes rangordning utan jag kommer att kalla upp dem i alfabetisk ordning. Och efter det så hoppas jag att de alla väntar här tills alla har fått sina medaljer. Den första folkbildningsmedaljen går till Birgitta Aurén, kultur- och biblioteksdirektör i Vasa. Birgitta Aurén har hela sitt yrkesverksamma liv varit en sann folkbildare med speciellt fokus på folkbiblioteken. Lokalt i Karleby, Jakobstad och Vasa, men genom sina förtroendeuppdrag även nationellt och i Norden. År 2009 erhöll hon av republikens president hederstiteln biblioteksråd. Som ansvarig för biblioteksväsendet i Vasa har Birgitta Aurén målmedvetet och framgångsrikt arbetat för en förstklassig biblioteksservice för vardera av landets språkgrupper. Följande folkbildningsmedalj går till filosofiemagister Anne Bergman, Helsingfors. Anne Bergman har både forskat i och aktivt spridit kunskap om finlandssvenska kulturtraditioner. Hon innehar ovärdeliga kunskaper inom vis- och folktradition och är en hängiven och samtidigt humoristisk föreläsare om gamla folkseder och kulturarv, speciellt festseder samt berättar- och helgtraditioner. Bland hennes många publikationer kan nämnas visor från Åbolands skärgård och fest och fritid. Den tredje folkbildningsmedaljen år 2016 går till körledare och kördirigent Karin Pedersen, Helsingfors. Karin Pedersen grundade Idunkören inom Brage år 1988 och har därefter lett kören framgångsrikt under 27 år. Med körens julkonserter, många årliga uppträdanden, resor och internationella kontakter har hon gjort finlandssvensk kultur känd över gränserna. Som person är Karin Pedersen ett briljant exempel på vad rollen som kulturförmedlare och innovatör betyder för det svenska i Finland.
Den fjärde folkbildningsmedaljen år 2016 går till diplomingenjör och lektor Gustav Sundman, Bare Sund. Gustav Sundman var länge överlärare och lektor vid olika tekniska läroanstalter i Vasa, Helsingfors och Ekenäs. Sedan 1960-talet har han samlat ett arkiv om allt som berör skepps- och torphistoria i Ingo, där han sedan 1995 är skärgårdsbo på Gåsö i Barsund. Gustav Sundman skriver artiklar och skannar gamla bilder med hängiven precision. Han har hållit flera pressklippsutställningar med material ur hans över 3000 mappar. Han är ett levande uppslagsverk när det gäller sjöfartssläkter och en viktig resurs för Barsunds byaråd. Gustav Sundman. Den sista folkbildningsmedaljen för i år går till hushållslärare Brita Wikgren Västanfjärd. Brita Wikgren är en välkänd profil i Västanfjärd på Kimitöön där hon hela sitt liv varit ideellt aktiv i olika föreningar och organisationer. Hon är en positiv person och en sann folkbildare och eldsjäl som bryr sig om sina medmänniskor och kämpar för de äldre i samhället. Ett bra exempel på sitt engagemang inom Västanfjärdes är jakten Eugenia där hon ställde upp som en trygg matmamma ombord på dessa glatsar. Sin yrkesbana gjorde hon som hushållslärare vid högstadiet i Dalsbruk, där eleverna gav henne vitsordet 9,5. Hon var inte bara en omtyckt lärare utan dessutom en trygg och rättvis person som eleverna alltid kunde vända sig till. Brita Wikgren. Så är det dags för Hagforsmedaljen som första gången delades ut på SFVs 100-årsjubileum 1982. Enligt statuterna ges medaljen som erkänsla för förtjänstfull gärning till förmån för den svenska kulturen och det svenska språket i Finland. Även till den medaljen hör en prissumma på 2500 euro. I år har vi fem medaljörer som jag kallar upp återigen i alfabetisk ordning. Den första Hagforsmedaljen går till diplomekonom Rickard Bjurström Tammerfors. Rickard Bjurström är en verklig eldsjäl för det svenska språket i Tammerfors. Som ordförande för många svenskspråkiga föreningar har han under 30 år arbetat för barn, elever och studerande i Svenska Samskolan i Tammerfors och Svenska Barndaghemmet. Han har även varit en stark kraft i Svenska Klubben, Luckan och Nordens Hus där Tammerfors svenskspråkiga och de som är intresserade av att tala svenska idag kan samlas i ett genuint svenskt rum. Hans outtömliga idégruva har åstadkommit mycket, inte bara för de svenskspråkiga i Tammerfors utan också för de övriga svenska språköarna. Som dansk konsul arbetar han även för nordisk sammanhållning. Rickard Bjurström. Följande Hagforsmedalj går till museichef och kammarråd Kari Paavo Kokki Heinola.
Kari Paavo Kokki har konsekvent värnat om det svenska språket i Heinola stad och erbjudit högklassiga epokutställningar i Heinola stadsmuseum. Trots det obetydliga antalet svenskspråkiga i staden har Kari Paavo Kokki alltid sett till att utställningarnas innehåll även presenteras på svenska. Utställningen för några år sedan i denna sal om arkitekt Engels hem hade texter på svenska och finska i nämnd ordning enligt Kari Paavo Kokkis krav. Han är en omtyckt föreläsare och är alltid beredd att ställa upp på svenska i radio och tv. Kari Paavo Kokki. Hagforsmedaljen tilldelas musikmagister Nina Kronlund Esbo. Hon är tyvärr förhindrad att delta idag, men jag föreslår att vi ger henne en rungande omgång applåder. Nina Kronlund är sedan år 2003 kantor i Esbo svenska församling samt förbundsdirigent för Finlands svenska kyrkosångsförbund. Hon är även grundare och dirigent för kammarkören Novena. Bland hennes största insatser kan räknas det konstnärliga ledarskapet för kyrkomusikfesten 2015 i Raseborg som samlade 500 sångare från hela svensk Finland. En applåd för Nina Kronlund. Följande Hagforsmedalj tilldelas projektchef Lisa Melin, Helsingfors. Lisa Melin är projektchef för den svenska verksamheten vid Helsingfors mission i Helsingfors. Med sin banbrytande insats för de svenska seniorerna i Helsingfors har hon byggt upp en betydelse för svenskspråkig verksamhet i en hel finsk miljö inom Helsingfors mission. Den uppsökande verksamheten bland ensamma svenska seniorer har ökat förståelsen för deras rättmätiga behov av service och hjälp på det egna modersmålet. Sedan 2012 har Helsingfors mission utbildat 110 volontärer som upprätthåller ett kontaktnät till svenska seniorer i huvudstaden. Lisa Melin. Den sista Hagforsmedaljen för i år tilldelas översättare Katrin Paro Solberg. Katrin Paro har i 30 år arbetat med översättning av utländska tv-program till svenska för sändning i Finlands svenska television, numera Yle 5. De senaste 15 åren har hon även gjort en viktig insats som översättare och regissör vid dubbning av animationsprogram för barn. Katrin Paro ger sitt arbete prov på en stor språklig säkerhet, kreativitet, finess och engagemang. Katrin Paro. SFV har sedan år 2003 tillsammans med svensklärarna i Finland RF delat ut stipendier till svensklärare i de finskspråkiga skolorna. Vi anser att de här lärarna på ett alldeles avgörande sätt kan påverka inställningen till det svenska inslaget i Finland. Man kan med fog säga att det är finlandssvenskarnas goodwill-ambassadörer. I år kallar jag i alfabetisk ordning upp 10 mottagare för att motta ett stipendium på 5000 euro var. Katja Kurki som arbetar som gymnasielärare i Hyvinge. Läsåret 2014-2015 undervisade Katja Kurki i svenska
i Helsingin suuri yhteiskoulu, och hon var med på projektet Språkkimppa med sina elever från årskurs 7. Tack vare Katjas brinnande intresse för samarbete över språkgränsen började projektet rulla vidare, och hennes entusiasm för språkinlärning utanför klassrummet smittade av sig på hennes elever samt på samarbetspartners i andra delar av landet. Katja Kurki. Stipendium går till Mari Linna, yrkeshögskolelärare i Satakunta. Som en påhittig, trevlig och modern lärare blir Mari Linnas lektioner alltid intressanta. Mari har också gjort ett stort arbete med att arbeta fram kursmaterial för fysioterapistudenter på svenska. Hon arrangerar också extra valfria kurser inklusive besök på svenska vårdenheter. Det gör att studerandena nu vågar använda sin svenska. Mari Linna. Följande stipendium går till Nina Niemelä, universitetslärare i Tammerfors. Nina Niemelä vägleder diskussioner på svenska på ett sätt som uppmuntrar studerandena i att tala svenska. Hon arrangerar besök vid svenska institutioner, vilket ger studerandena viktig och matnyttig insikt i den finlandssvenska kulturen. Nina Niemelä. Följande stipendium går till Lena Nordman, lågstadielärare i Kyrkslätt. Lena Nordmans elever har bland annat brevväxlat med svenskspråkiga elever i Kyrkslätt och i Pörtom. Den nordiska dimensionen tar hon fram under lektionerna med hjälp av videoklipp, lekar, spel, musik och textexempel, ofta i form av barnböcker eller sagor. Sedan 2014 har hon varit med i Sanoma Pros författargrupp för att skapa nytt läromaterial till svenskundervisningen enligt den nya läroplanen. Lena Nordman. Följande stipendium går till Ulla Py, grundskollärare i Tammerfors. Lektor Ulla Py jobbar som svensklärare på Sammon Yläkoulu och har under sina verksamma år jobbat aktivt för att förmedla nordisk kultur till sina elever och ge dem levande kontakter med språket. Hon tycker det är viktigt att väcka speciellt pojkars intresse för språkstudier och för svenskan. Läsåret 2014-2015 deltog hon med sina elever i projektet Språkkimppa. Ulla Py. Följande stipendium går till Christer Rissanen, gymnasielärare i Helsingfors. Christer Rissanen har inspirerat flera studerande att fortsätta studera på svenska efter gymnasiet såväl vid universitet i Finland som i Sverige. Hon samarbetar pågående med ett gymnasium i Stockholm och hon har startat ett mentorprojekt för unga svensklärare som samt varit medlem i arbetsgruppen som skrivit lärobokserien Inne för gymnasiet sa svenska. Christer Rissanen.
Följande stipendium går till Sari Saarinen, yrkeshögskollärare i Hyvinge. Sari Saarinen är en duktig och utvecklingsintresserad svensklärare i yrkeshögskolan Laurea i Hyvinge, där hon undervisar sjukskötare, hälsovårdare, socionomer och tradenomer. Hon är känd för sin kompetens och för sitt människonära och uppmuntrande sätt att undervisa. Som en ledande kraft i samarbetsgruppen Hoppet har hon dessutom organiserat utmärkta utbildningstillställningar för svensklärarna i yrkeshögskolorna. Sari Saarinen. Följande stipendium går till Tapio Uusitalo, gymnasielärare i Kallavesi. Tapio Uusitalo har undervisat svenska både på A- och B-nivå i gymnasiet i flera årtionden. Han är också en aktiv läromedelsproducent, till exempel för Utbildningsstyrelsen och svensklärarna i Finland. Han medverkade också tidigare i Kuopios Pohjola Nordenförening både som styrelsemedlem och ordförande. Tapio Uusitalo. Följande stipendium går till Riitta Viittala, gymnasielärare i Järvenpää. Riitta Viittala har långsiktigt arbetat som svensklärare i gymnasiet och samtidigt utvecklat mångsidiga undervisningsmetoder för att motivera studeranden och länka undervisningen till de språkkunskaper som behövs i arbetslivet. Hon har producerat undervisningsmaterial bland annat för förlaget Tammi och varit språkgranskare för e-oppi. Riitta Viittala har också varit aktiv inom internationella samarbetsprojekt, senast Nordplus, juniorprojektet Svenska i arbetslivet. Riitta Viittala. Och sedan då det tionde och sista stipendiet för i år, det går till Seija Westerholm, grundskollärare i Esbo. Seija Westerholm är en entusiastisk och motiverande svensklärare som bemödar sig om att planera intressanta lektioner. Hon kommer även upp med goda idéer som hon gärna delar med sig till andra lärare. Med eleverna gör hon till exempel tidningar och filmer som inspirerar eleverna till att involvera sig i arbetet. Hon har varit med att skriva sin skolas nya läroplan och även varit en av författarna i Sanoma Pros nyaste högstadielärobok På gång. Seija Westerholm. Våra lärarstipendiater för ett väl utfört värv i skolorna runt om i landet. Tack! Sedan, kära vänner, är det dags att dela ut SFVs två vistelsestipendier. I enlighet med donatorn Birgit Ekbergs instruktioner ger SFV årligen en möjlighet att söka vistelsestipendium som ger finländska lärare en möjlighet till en sommarvistelse på Bejarholmen i Barösund i Ingo. Stipendier delas upp i separata perioder för lärare och för barnträdgårdslärare. Lärarstipendiet för perioden 15 maj till 14 juli tilldelas i år Krista Rotvell, specialklasslärare i Katarina skola.
Barnträdgårdslärarstipendiet för perioden 16 juli till 15 september. Aha, det ska städas på en dag, ser jag. 16 juli till 15 september tilldelas i år Mikaela Lemström, barnträdgårdslärare vid Svenska förskolan i Sjunde och kommun. SFV ger också årligen ett stipendium med möjlighet till en sommarvistelse på Lillholmen i Västanfjärd, Kimitoön. Också här delas sommaren upp i två perioder, en för kulturarbetare på det finlandssvenska kulturfältet samt en för bibliotekarier. I år ges kulturarbetarstipendiet för perioden 15 maj till 14 juli till Johanna Slotte, kulturarbetare med olika kulturprojekt i Åboland. Bibliotekariestipendiet för perioden 16 juli till 15 september tilldelas Paula Roselius, bibliotekarie vid Kyrkslätts huvudbibliotek. Så, en applåd för den församlade. Så, kära vänner, är då SFVs pris, medaljer och vistelsestipendier för år 2016 utdelade. Jag hoppas på er uppmärksamhet för en liten stund till, då jag till sist ger ordet till mottagaren av SFVs folkbildningspris, Henrik Meinander. Tack så mycket. Högt ärade president, professor Arajärvi, mina damer och herrar. Jag har fått hedersuppdraget, det mycket angenäma och angelägna att å alla pristagares vägna tacka för den uppmärksamhet och den substantiella den här uppskattning som vi har fått emotta idag. Jag har tre saker på hjärtat. För det första vill jag framhäva vilken heder det är för oss. För det andra vill jag uttrycka vår tacksamhet för det här. Och för det tredje så vill jag också påpeka att var och en av oss tycker att det är jättetrevligt att få medaljer, vistelser och pengar. Men om jag börjar med det viktigaste, hedern. Jag tycker att det har varit mycket klart, och jag menar inte mig själv nu i första hand, att alla pristagare här idag har utmärkt sig för att på olika sätt att tjäna samhället och kulturen. Och jag menar inte enbart den svenska kulturen i vårt land, utan jag menar hela den finländska kulturen. Det är uppenbart att en linje i Svenska folkskolans vänners prisutgivning är att man vill stödja svenskheten i hela landet. Och detta är absolut den rätta strategin, precis som är avgående ordförande betona. Det är fint och stort att på det här sättet bli uppmärksammad för det man har gjort. Och synnerhet av Svenska folkskolans vänner, som är den äldsta och på många sätt ännu mest betydelsefulla folkbildande civilorganisationen, medborgarorganisationen i Finland, grundad 1882. Och som uttryckligen hade som avsikt att bevara och stärka svenskheten i Finland. Vad svenskheten i Finland betyder kan man ju diskutera länge. För mig betyder svenskheten i Finland egentligen hela Finland. Finland är i många avseenden ett svenskt samhälle där de flesta av oss talar finska, men många av oss också svenska. Det är också ett samhälle som vill bevara och komma ihåg, precis som ordföranden en gång sa, att en betydande del av vår identitet, också om vi inte kunde ett ord svenska, är svenskspråkig. De flesta av oss tror jag har under åren fått hjälp det här
i vårt medborgerliga det här värv av svenska folkskolans vänner. Jag har i tiden varit mottagare av vistelsestipendiet i Lillholmen. Det var en fantastisk. Jag gratulerar varmt speciellt till mottagarna av vistelsestipendiet dit. Jag själv på somrarna inlandsfinne, så för mig var det exotiskt att besöka skärgården. Men därtill har jag också min första, kanske viktigaste bok, kanske inte den mest förträffliga, men Finlands historia del 4 utgavs av Schiltz, som ju på den tiden ägdes av Svenska folkskolans vänner. Och hela det projektet Finlands historia del 1 till 4 kom ju till på initiativ uttryckligen av Svenska folkskolans vänner. Jag måste säga, och nu blir jag lite väl personlig, att tack vare den boken så blev jag professor. Det är förstås en stor heder att ni, det här priskommittén vill belöna oss som folkbildare. För det är därför som vi idag har blivit uppmärksammade. Det är, inom universitetet, det är en av de tre viktiga uppdrag som vi har. Vid sidan av forskning och undervisning så uttryckligen ska vi tjäna samhället och berätta om våra forskningsinsikter så begripligt och intressant som möjligt för våra medmänniskor och medborgare. Alla pristagare idag, vågar jag säga, har på olika sätt varit då framstående och har brunnit för detta folkbildningsarbete som Svenska folkskolans vänner då uttryckligen har grundats för och alltjämt fungerar det här för. Det väsentliga är ju också detta att vi åt alla våra landsmän, men också nordbor, upprätthåller en svenskspråkig kultur i Finland. Och det gör man. Man kan ju tycka att det här är ett självändamål. Det är för att vi ska bevara vårt modersmål. Men det är inte enbart detta. Utan det är för att vi är övertygade om att Finland och Norden behöver en svenskhet i vårt land. Så därför vill jag citera devisen som finns ovanför Nylands nations ingångsport, som ett citat av Esaias Tegnér, det här i eposet Fritjofs saga, i vilket han, den här, en av de här vikingarna som beskrivs i det här, hamnar i, får goda råd av sin far som just ska dö. Och fadern säger att det är förstås bra med traditioner och att man har det ena och andra i bakfickan. Men man kommer ingen vart om man inte har en egen kraft och en egen vilja och egen riktning. Och det här sammanfattade Tegnér i den här strofen. Stark ström med egna vågor går genom havet. Detta alltså om heden. Sen är förstås för oss som idag har blivit på det här sättet på ett mycket fantastiskt sätt uppmärksammade, så känner vi en genuin tacksamhet över det här. Det är oberoende av vad vi håller på med, så är det ett slags, varje yrke har en yrkesstolthet och har sina egna yrkes, ska vi säga, sjukdomar och utmaningar. Och om jag nu får tala för min egen del, så är det ju så att när man sitter och skriver artiklar och böcker, så är det mycket långa perioder då man sitter ensam och inte alls är säker på vad det ska bli. Osäkerheten är oerhört viktig att kunna tåla inom mitt yrke och många kulturarbetaryrken. Man gör sitt bästa, men man vet inte vad det blir. Drivkraften bakom allt det här vad vi gör är kommunikation. Vår vilja att kommunicera och att koncentrera och synliggöra vad vår kultur och gemenskap är. Därför är det härligt just här nu att stanna upp och tacksamt ta emot applåderna och sedan fortsätta arbeta. Och så var det slutligen det här, vår vistelse, stipendierna, medaljerna och pengarna. Jag har redan blivit intervjuad av en journalist idag som frågade vad jag tänkte göra med de pengarna.
Och jag märkte att jag hade för många idéer. Så att det kommer tyvärr inte att vara så svårt att göra sprätt på den uppmärksamhet, den materiella uppmärksamhet som jag i synnerhet men många andra har idag fått bli det här föremål. Så sammanfattningsvis så vill jag tacka och alla pristagares vägnar Svenska folkskolans vänner för denna uppmärksamhet och dessa pris. Tack så mycket. Thank you.
Taimine som jag jobbar främst för så har ju en lika stor som HST gällande åskådarmässigt. Men det är få vuxna som ser de pjäserna, de lärarna som är otroligt viktiga. Men annars så är våra åskådare barn. Då alltså vuxen och professionell konstutövare får en sån här bekräftelse och erkänsla. Så jag tror det är extra viktigt. För det betyder också att man förstår hur viktigt det är att det här fundamentet finns i vår finlandssvenska kultur eller i vilken liten kultur som helst. Att om mitt barn läser och går på teater så är det ganska få av dem som sen som vuxna i 30-årsåldern plötsligt börjar tycka att det är viktigt. Om vi tycker att vår kultur är viktig så då måste vi se till att våra barn har en vettig samtida kultur där de kan relatera till. Jag tycker att det är så att språket i sig är ett självändamål. Vår finlandssvenska så är en dörr till vår kultur. Och om vi inte har en kultur så behöver vi inte heller den där dörren, den där språket. Så man måste tänka liksom ett steg längre. Jo, jag vill också att mina barn ska tala svenska. Men det måste finnas en grund för det och det är den här kulturen. Jag tror att det fungerar så att när man får egna barn, och jag har en så här absurd stor familj med 20 ungar, så återuppväcks ens egen barn. Och då blir det intressant, plötsligt har man dubbelt perspektiv. Man är både förälder och sen det där inre barnet kommer man plötsligt ihåg hur man tänkte och hur man gjorde och hur man var. Det är någon som har sagt att barndomen är inte i första hand ett kronologiskt faktum. Utan att ha en aktiv barndom så är liksom en egen skräck. Man måste hålla den baken för annars går det. Annars skriver man böcker eller pjäser som är från oben och pekpinnar och pedagogik. Och det är inte det jag sysslar med. Jag gör konst för barn. Det är inte mätbart. Ja, det är en stor ära tycker jag och sporrar mig att jobba ännu hårdare för svenskan i Finland i framtiden. Och det är min stora passion det här svenska språket. Jag känner nu också ett genuint tacksamhet för det här priset. Det känns extra bra att vara svensk lärare idag. Det känns bra. Festen har varit super och sen den här alltså att när de räckte till mig den här priset så ändå det där, visste att det där orden, nästan det där orden som kommer att vara, men ändå var det överraskande och sådär att jag fick tårar i ögonen. Att det var jättelyckat, det var jättefin tillställd, det var fin inramning, det var vårlig och färgerna och stämningen var helt ypperligt. Jag har samma åsikt, men jag skulle också vilja påpeka att det är få fester i dagens läge. Och det finns en sån här specialstämning. Och det är en idag till exempel när man hörde på talen här, så det är en bild av finländska samhälle också. Och den stämningen som det finns här, och sen till sist när man sjunger modermålets sång, så man liksom, man växer så där riktigt uppåt. Och det är härligt. På något sätt så känner man, har man genast en stämning tillsammans, en gemensam positiv stämning som är helt fenomenal. Och man hittar samtalsstämningen om det mest vidskilda, men som jätteintressanta utbyten under en lunch. Ibland är det ju så att politiken glömmer bort kulturen och man tycker ju att kulturen är lika viktig som ekonomin till exempel. Traditioner är ibland oftast väldigt viktiga att hålla fast vid. Speciellt tyckte jag om ordförandens tydliga markeringar i hans tal. Jättegivande upplägg och det här med den här presentationen när man går igenom till exempel vem som har fått provbygga pris eller det här folkbildningsmedaljen eller dylikt. Så går man igenom liksom hela den här processen och den här historiken. Så det tycker jag är jättebra. Och vi har väldigt effektiva personer också som utser medaljmottagarna och den här prismottagarna. Så det tycker jag är jättebra. Vi har haft bra samarbete inom styrelsen och Pelle Persson, Pärenin Persson, som är otroligt duktig.
jag måste säga faktiskt att på allt sätt otroligt. Men som ska sluta tydligen. Ja. Ja. Så går det. Folk kommer att gå. Men emellanåt måste man fatta beslut. Att det var nu sista året då som ordförande. Ja. Vad ligger bakom beslutet? Det här är ju flera orsaker förstås. Det ena är det att det där, jag anser överhuvudtaget att det är viktigt och riktigt att det är rotation på de här ledande posterna. Jag tycker att man ska ha dem en viss tid och sen ska man liksom gå. Det andra är det att det där, jag har alltid varit anhängare av den här 70-årsregeln att det där, man ska inte väljas in mer när man är 70. Den dagen börjar ju närma sig så att det där, jag ville träda tillbaka innan det liksom var så att säga paragraferna som tvingade mig att göra det. Sen är ju det andra, det tredje orsaken det är att jag har ganska mycket annat att göra också. Och det där, jag bedriver ju ett litet konsultföretag med kunder i 14 länder på 4 kontinenter och det håller mig ganska sådär aktiv. Så att i själva verket, jag har ett behov av att bli kvitt en del andra uppdrag och det där, framförallt möten. Så att allt det här har samverkat till att jag tycker att nu börjar det vara tid. Det hänger förstås också ihop med det att jag tycker på sätt och vis att det program som jag utsatte, ställde upp liksom då när jag valdes, att det är nu i stort sett genomfört, så att det är liksom dags för andra att ta vid. Vi har liksom stärkt ekonomin, vi har liksom putsat balansen, vi har förenklat, vi har strukturerat, vi har liksom blivit tydligare, vi har liksom klargjort vad vi vill och hur vi vill nå det här. Så att på det sättet tycker jag det finns nu en grogrund att gå vidare liksom och anta sen de följande utmaningarna. Att svenska folkskolans vänner är den äldsta och mest betydelsefulla folkbildande medborgarorganisationen i vårt land som i olika skeden har faktiskt det här betonat och svenskhetens betydelse för Finlands utveckling men också för den svenskspråkiga befolkningen. Det är ju folkskoleväsendet och numera grundskolan som är ryggraden för det svenska i Finland. Att utan ett svenskspråkigt utbildningsväsende så skulle det ha gått mycket sämre. Jag har också forskat i handelssegelsjöfart, 1700-talet och 1800-talet. Och jag har skrivit 30 skrifter om det här. Om fartyg som jag har haft redan i Helsingfors eller i Ekenäs. Jag har skrivit 2 matriklar om det här köpsbefäl på 1700-talet och 1800-talet. Viktigt material. Och så har jag skrivit en matrikel över Kofferdisjömen från Ingo. Som jag då plockat när jag har samlat uppgifter om segelsjöfart. Så har jag ett arkiv som heter Personporträtt. Och det är då om människor. Jag har inte hållit på så hemskt länge med det inte. Ja. Men det är nu uppe i 1000 mappar. Det är klart att litteratur är extremt viktigt eftersom man använder språket, alltså vårt språk, det vill säga svenska språket, när man gör den här konstformen, när man verkar inom det litterära fältet. Så det är klart att det är väldigt viktigt. Och man skriver historia, man dokumenterar och så vidare. Man skriver historia men man gör också konst på svenska, litterär konst på svenska i Finland. Finländarna är ju ett läsande folk, men jag känner inte till om det är hemskt stora skillnader mellan språkgrupperna. Säg någonting om e-böcker. De var med buller och bång för några år sedan, men nu ser man dem ingenstans. Är det så att folk vill läsa på papper ändå hela tiden? Det verkar ha stabiliserat sig den här utvecklingen, vilket är intressant alltså. Läsarna har hittat sitt eget sätt att välja mellan de här två formerna. Sen kommer det ju att finnas flera former också. Så att man ser ju nu att läsare väljer e-boken till vissa behov och pappersböcker till andra behov. Det där är en individuell fråga, men det ena utesluter ju inte det andra. Jag säger ju faktiskt jobba också på kulturministeriet som statssekreterare för kulturministern, så att den vägen fick man minsann vara med på olika kulturgippor och kulturevenemang. Men när man är aktiv i det finlandssvenska medborgarsamhället så då kommer kulturen ganska mycket på köpet. Och det är en viktig del av det arbete också som gör, så att visst trivs man här. Men samtidigt så märkte jag en sak som gick mig förbi för 2 år sedan, och det var det. Vilken otrolig bredd de här priserna representerar.
och det tycker jag är kanske det mest positiva med den här tillställningen. Att det är verkligen människor som utan någon som helst tanke på vinning av något som helst slag jobbar på gräsrotsnivå med sånt som de brinner för. Och nu får de uppmärksamhet för det och det har oerhört stor betydelse liksom på deras orter. Så det tycker jag är verkligt viktigt med det här. Faktiskt. Det är ännu viktigare än de här stora priserna. Och sen är jag ju så fånig att jag tycker att det är brobyggarpriset kanske är det allra viktigaste faktiskt. Att det var Tarja Halonen som fick det idag så har verkligt stor psykologisk betydelse.